Med mig ordförande Bosse Johansson för Älvsborg. Vart går dina tankar en dag som en annan? Mina tankar går framförallt till Claes familj och hans närmaste anhöriga. Och det är som du säger, det här är en sorg. Och för oss som förening, men också för hela fotbollssverige. Och han har betytt otroligt mycket för väldigt många människor. Och ja, vad betyder han för Älvsborg? Han betydde väldigt mycket, både under egentligen 10 års tid. Alltså, Claes har ju funnits med oss under 10 år, varav 4 år på heltid faktiskt. Och senaste året som vår manager, och innan dess inom vår talangutveckling. Och han betydde väldigt mycket för oss, både framför kulisserna men också bakom kulisserna. Det kommer vi att bära med oss i all framtid. Han har varit sjuk väldigt, väldigt länge, men när förstod du hur akut illa det var? Jag och Stefan Andreasson har varit informerade under det här senaste året hur det har varit med Claes hälsa, och han ville inte gå ut allt för tydligt och beskriva hur utvecklingen var, utan han ville att fokus skulle vara på att vinna fotbollsmatchen och i nuet och framtiden. Men de sista 2 veckorna egentligen så har jag förstått att han har kämpat och slitit väldigt, väldigt hårt mot cancern. Det man kan säga är ju att sjukdomen besegrade inte hans huvud. Den besegrade hans kropp. Han var en stor fighter ute på planen. Han var lika stor fighter när han kämpade mot cancern. Verkligen. Och vi var några stycken som var hemma hos honom i Ödeshög. Han behandlades i Ödeshög de sista 2 veckorna i hemmet, och vi var hemma hos honom förra veckan senast, några stycken, och vi var hemma hos honom i 5 timmar och pratade om livet och fotbollen. Och för Claes så hängde det samman. Han var, det har jag tänkt på många gånger, han var en människa som förenade värme och kärlek med tävlingslust och tävlingsglädje på ett positivt sätt. Alltså just det här, intresset för att vinna en match var så enormt stort, men med glädje och med optimism. Och precis, han stod för de värden som vi människor står för när vi är som bäst. Och det gjorde Claes hela tiden. Det är helt fantastiskt. Jag kommer bära med mig resten av livet att jag lärde känna Claes Ingesson. Och hans storhet vittnar ju dagen om här. Det är väldigt, väldigt många människor som har samlats utanför Borås Arena. Ja, det är väldigt fint, och vi kände när vi fick beskedet från hans familj här på morgonen då. Han somnade in vid 6-tiden i morse och vi fick beskedet vid 7, och vi samlade personal och spelare här på morgonen och informerade, och vi tyckte att alla boråsare och älvsborgare och fotbollsälskare och från andra klubbar skulle få chansen att få hedra Claes. Så det kommer vi att fortsätta, man kommer att fortsätta ha chansen att göra det under den här dagen och kvällen, men vi kommer också att samlas igen allesammans klockan 18 för de som vill. Men som sagt, det är öppet hela dagen och hela kvällen, och vi kommer att ha böcker, kondoleansböcker, där man har chansen att skriva en hälsning till Claes om man känner för det. Kommer vi att på något sätt hedra honom med? Det är en match kvar i Allsvenskan. Ja, det är klart vi kommer. Det kommer vi absolut att göra, och vi har redan fått jättemycket stöttning från hela fotbollssverige, och det berör väldigt mycket. Det är klart att vi absolut kommer att hedra Claes fortsättningsvis på många sätt. Det är ett stort tomrum efter Claes Ingesson nu i föreningen. Ja, det kommer att finnas ett tomrum efter Claes i vår förening, men det kommer också att finnas en enorm energi och en enorm glädje och en enorm styrka och en enorm optimism. Allt det som Claes stod för kommer att finnas med oss också. Ja, vad lämnar han efter sig, Claes? Ja, det är just den typ av människa som han var, alltså just den här optimistiska, positiva, varma, värmen kombinerat med tävlingslusten, glädjen med fotbollen och glädjen med att tävla. Inte vara rädd att förlora, utan faktiskt att älska att vinna. Det är som ibland är floskler och så vidare, men för oss och för Claes så är det så det är. Vi är inte rädda att förlora, men vi älskar att vinna, och det är liksom, det är så viktigt. Det är viktigt att älska.
Han hade en fantastisk fotbollskarriär bakom sig. Han var med och tog VM-brons 94. Var proffs i 7 lag ute i Europa. Hur viktigt var det för er att han kom till Elfsborg efter sin utlandssession? Det var jätteviktigt, och han var ju till och med så att han provtränade med oss 2002 eller 2003. Och nära att han skulle göra en sista sväng som spelare faktiskt i IF Elfsborg. Men hans kropp var inte riktigt redo för det då. Men då blev det att han kom in i klubben som lite mental rådgivare i början, och sen att han började jobba mer och mer som fulltid de senaste 4 åren och var manager sista året. Och vad man också märker, det är den väldiga respekt som Claes har och hade ute i fotbollseuropa. Alltså, vi har fått jättemycket under den här sjukdomsperioden, så vi har fått jättemycket lyckönskningar och varma hälsningar från både Bari och Lecce och Marseille och Bologna och Sheffield Wednesday och Mechelen, jag kanske glömmer något lag nu också. Han gjorde avtryck i alla de här klubbarna. Han var en av de första utländska spelarna som var lagkapten för Serie A-lag. Man får många, många ljusa och varma vinnare också. Vi satt och pratade för ett par veckor sedan i Åklasen om gamla minnen och sådär. Och han beskriver just saker som hände nere i södra Italien när han var där nere och så vidare. Han med glädje och lust beskrev olika episoder och så. Det finns mycket man kommer att börja med. Han var inte den stora tekniken på plan, men han hade en annan drivkraft som gjorde att han blev väldigt, väldigt stor på spanen. Verkligen. Han var en kämpe och han kämpade sig till sina framgångar. Definitivt. Och, det är klart att han skulle vara med i världslaget 94. Tycker jag. Ja, jag tycker definitivt. Många spelare har kommit hit från laget idag. Man ser att de är väldigt tagna. Ja. Hur ska ni kunna fylla tomrummet efter att ta sig in i sån förening? Det går inte att fylla det tomrummet. Däremot så kommer vi att bära med oss allt det goda som Claes förde in i klubben.